Hola a todos y bienvenido. ¿Qué sabes de cocinar? I det här avsnittet ska jag testa mina matkunskaper, en teoretisk del och en praktisk del. Ja, jag börjar med den teoretiska delen och jag tänkte börja med quiz. Och min relation till mat, ja, det var väl 2 år sedan jag hade hemkunskap. Och ja, det enda vi lärde oss var att skala potatis och koka soppa. Så det här kommer bli intressant. Ja, vi börjar med ett quiz. Okej, redo? Då kör vi. Ja, jag glömde nästan. Jag måste byta om. Till. Nu när jag ombytt så kan vi starta quizen. Och länk till quizen finns i beskrivningen om ni själva vill testa quizen. Okej, då provar vi. Fråga 1. Vad är en person med mjölkallergi allergisk emot? Är det protein i mjölk, mjölksocker eller kalcium? Ja. Jag tror att det är protein i mjölk. Får se. Ja, det var rätt. Och fråga 2. Sushi rullas ofta in i nori, som är... sushi rullas ju in i alger, men nori vet jag inte vad det är. Vi chansar på att det är alger. Oh, rätt. Dijon... oj då. Den här senapen som heter Dijons senap kommer från Belgien, Frankrike eller Italien? Ja, Belgien, Frankrike. Någon av dem. Chansa på Frankrike. I vilket land kallas spett för anticucho eller anticoche? Ja, vi ser själva frågan. Är det i Mexiko, Grekland eller Peru? Mexiko, Peru, Sydamerika. Mycket kött där. Grekland, Medelhavet. Mycket feta ost. Jag tror att det kan vara Mexiko. Nej, det var Peru. Okej. Sangria är någonting som äts väldigt mycket i Mexiko, Brasilien eller Spanien. Jag tänker så här. Sangria, vet inte vad det är. Men traditionell, rätt och Spanien väldigt mycket för traditioner. Även Mexiko lite grann. Brasilien har ingen aning. Det är mer så här karneval och fest och zumba och lite sånt. Så jag tror att det kan komma från Spanien faktiskt. Ja, rätt. Spanien var det. Fråga 6. Från vilken växt utvinns saffran? Är det saffranskrokus, saffransultan eller saffransros? Ja, det borde ju vara krokusen. Fråga 7. Vad är mugo, azuki och kedni? Har ingen aning om vad det är. Kan det vara bönsorter? Kan det vara pepparsorter eller chili? Ja, mugo, azuki och kedni. Alltså, mugo, azuki, kedni. I don't know, but... I think it's pepper. Oh, pepper is not right. Det var bönor. Fråga 8. Från vilket land kommer ursprungligen scones ifrån? Är det från Skånesland, Irland eller England? Jag tror ju att det kan vara Skånesland. Men det kan också vara i England. För du vet ju, i England äter man ju mycket fika så här, eftermiddagsfika och kakor. Så det kan ju vara England. Eller Skånesland. Du är inte Irland i alla fall. Och England var fel. Det var Skånsland, Skottland. Vilka 4 huvudingredienser finns i en chokladmaus? Är det choklad, mjölk, äggvit och grädde? Choklad, ägg, sirap, grädde? Eller choklad, äggulor, socker, grädde? Ja. Choklad och grädde ska du vara med tydligen. Då kan du också få vara med. Vi tar ett helt ägg och lite sirap. Nej, det var choklad, äggul och socker. Ja. Vad heter mannen som grundade Stockholms första pizzeria? Var det Tore, Erik eller Bengt? Jag tror att det kan vara Tore. Men jag vet ingenting om det här. Nej, det var Bengt. Grattis Bengt, du öppnade Sveriges eller Stockholms första pizzeria. Grattis. Vilken av följande grönsaker innehåller 97% vatten? Är det tomater, gurka eller aubergine? En aubergine är ju en sån här lila grönsak.
Jag tror att det är gurka som innehåller så mycket, 97% vatten. Ja, det borde vara gurka. Vilken av följande ska inte blandas med het olja? Jag chansar på att det är vatten. Oh, vatten är rätt. Wienerschnitzel. Wienerschnitzel är en traditionell österrik och tysk rätt. Vad är den gjord av? Ja, vad vet ni? Vad är Wienerschnitzel gjord av? Är det gjord av fläskkött, kyckling eller kalvkött? Jag tror att det kan vara fläsk. Nej, det var kalv. Vad menas med raw food? Ja, det handlar om grönsaker och frukt och sånt. Så det måste vara första här. Färsk råvegetabilisk kost. Ja, bienvenido a la España. Den spanska tomat- och grönsakssoppan som serveras kall heter gazpacho, goulash eller pisto. Vad heter den? Jag vet. Ni får lite betänketid. Den spanska tomat- och grönsakssoppan som serveras kall heter gazpacho. Oj, från vilket land kommer den nakne kocken ifrån? Är det England, Skottland, Australien? Oj. Ja, du. Om man nu ska vara naken så kanske han vill vara naken i ett varmt land som Australien. Så vi chansar Australien. Okej. En liten varning till er som ska åka till England. Det är faktiskt så att det springer omkring en naken kock där. Tydligen. Så se upp. Whisky kommer ursprungligen från Tyskland, USA eller Great Britain. Jag tror att det är USA, nej inte USA. Storbritannien eller Tyskland. Tyskland känner sina ölsorter och allt. I USA finns också mycket öl, men vi chansar Tyskland. Nej, det var Storbritannien. Vilken av följande alternativ kan ingå i en glutenfri diet? Då är det råg, potatis eller vete. Råg och vete är ju spannmål, vilket potatis också är, men råg och vete är ju så här vete som växer på åkrarna. Potatis är ju inte sån här gräsväxt, utan det är ju potatis som växer under jord liksom. Så det borde vara potatis. Potato, you can say tomato, and I say tomato. You can say potato, and I say potato. Tomato. Okej. Råfu är gjort av sojabönor, ris eller svamp. Tofu, det är en maträtt, vet jag, som är gjort på sojabönor, ris eller svamp. Chansar på sojabönor faktiskt. Rätt! Point, 1 point to me, 0 points to you. Vad finns oftast i den vietnamesiska soppan? Fu, tror jag att det heter. Fu. Ja, kyckling, köttfärs eller kalvkött. Ser du, köttfärs, det kommer från ko och Vietnam ligger ju i Asien. I Asien är man ju hinduer ganska mycket. Och då är det förbjudet att äta ko, då kan det inte vara köttfärs. Kalvkött är ju också nöt, och det borde inte vara det heller. Då tänker jag lite. Så då borde det vara kyckling, för kyckling springer omkring över hela jorden liksom. Vi chansar kyckling. Ja. Kyckling rätt. Se. Du fick 12 av 20 rätt. Tackar. Och med det så är ju teorin och quizen över. Nu är det dags för praktiken och ner mot köket. Häng med! Du behöver 1¼ deciliter vetemjöl, 3 deciliter mjölk, 1 kryddmått salt, 2 ägg som inte kommer från Nederländerna. Men vill du vara på den säkra sidan kan du lika gärna ta 2 kryddmått bakpulver istället. Jag börjar med att hälla i mjölet. Därefter kommer det lilla saltet. I vanliga fall ska man hälla i äggen, men jag provar med bakpulvret. Och sist, mjölken.
Sen är det bara att vispa ihop allting. Så där någonting, nu tror jag att smeten börjar bli klar. Nu ska jag bara sätta på plattan och vänta tills pannan blir varm innan jag kan börja steka. Så där, nu är plattan igång så du bara vänta tills pannan blir varm. Sådär, då är jag klar där nere och ja, det här blev resultatet. Så vi kan nog konstatera att jag kan laga mat. Och nu, ni som vill kan få prenumerera på kanalen. Övriga kan likea eller kommentera vad ni tyckte om videon. Om ni ursäktar mig så har jag lite pannkakor att ta itu med. Sådär ja. Och ni som undrar vilken dag det här spelas in på, så är det bara att lyssna på musiken i bakgrunden. Så fattar ni. Så där då. Det blir ett, vad säger jag, om ni ser. Så, eller det är rinnigt G. För mig. Good job. Tack för att ni tittade. Vi ses säkert någon gång i framtiden. Hej!